jag skulle ta med Marie på teater och middag ikväll. Är det en företagsutgift? Ja, nej. Jag vet inte riktigt om vi har råd med det just nu. Det är ju inte avdragsgilt, vet du. Så att, det blir nog lite dyrt. Vi hade väl massa med pengar på kontot? Ja, förvisso. Det kan verka så, men allting ligger ju blandat på kontot, vet du. Och snart är det momsdags och vi ligger efter med fakturering och F-skatt. Så allt det där är ju inte våra pengar. Det borde väl du veta. Men till en middag måste vi väl ha. Och skidresan då, den är planerad jättelänge. Just det. Den här skidresan. Jag tänkte ta upp det med dig. Läget har ju ändrats en del. Vad då ändrats? Marie kommer ju bli galen. Säg inte så. Men ärligt talat så väntar jag på en inbetalning som... Hej då! Menar du det här? Vad har jag sagt om det här? På det här företaget så är det jag som sköter bokföringen. Enkla firman gör det lättare att skilja på firmans och dina privata pengar. Välkommen till oss på SEB.